Hallå, en liten snabb marknadsuppdatering. Vi hade ju lite. Vi tar OMX30 här. Det gick ju väldigt ner igår där. Och stängde på 15,58. Och just nu ligger på 15,48 här nu då. Den öppnar på 15,47 i natt nu då, därför är det grönt. Och jag ligger kvar för uppgång, jag nu. Det är lite vad som kan hända här. Vi har ju en zon här nu med den toppen här nu då, mellan den toppen och jag säga den här Hammer candlesticken här nu då. Och jag har det bara för att köpare kommer in här som sist då. Och det är ju frågan vad som händer idag. Om den drattar neråt. Och ja, jag tänkte kolla lite här. Vi tar fib retracement från den toppen till den botten här. Då har vi en fibnivå på 16,36 där. Så här. Då tar vi fibnivå från botten till den toppen här. Så har vi ju 15,38 där. Och det går ju nästan ihop, det blir som en zon där. Så det är ju frågan om det ja, blir den pissig öppning då, att det går igen då. Och så blir det en lång svans upp till det här då. Jag tycker det är ett speciellt läge här nu att se vad. Jag är lite fundersam över också som jag gick igenom. Ja, det var mest köpa den här toppen. Men om. Ja, många tror ju nu att det ska vända ner här nu då. Men det kan bli en bear trap som heter, en björnfälla. Kollar i en timmes. Det här är ju sista anhalten kan man säga. Till man ska vara positiv då. Ta bort det. Är man 50 smart som är stöd här nu då, har vi ju gått under och gjort en close, en röd. Så man kan säga att nästa. Kommer MA100 också där. Så jag kan tänka mig att det kommer gå ner och testa av det. Typ 15,40. Så får vi hoppas på att köpare kommer in. Jag tänkte att bevaka lite här nu, men jag funderar på att sätta en köporder. Order till på 15,40 där.
Det är intressant. Jag vill se vad som händer och bryter ner under här nu och eller säga att det blir en riktig röd dag här nu, men jag är lite med den våguträkning som jag har nu. Jag är lite frågan är om det kanske är A, B, C. Och så blir den A, B, C här ner. Jag vet inte många som har, eller jag som är inne på att det är 1, 2, 3, 4, 5 och sen ja, ett A, B och C. För i ett sånt ja, B-ben heter det ju. Så ska det vara typ 1, 2, 3 vågor. Det är intressant. Men jag kommer avvakta tills vi stänger och ser vad som händer och om jag ska gå ur mina positioner. Eller om jag ska ligga kvar. Jag vill se lite hur det, ja, hur det blir nu öppningen. Om det lägger sig på 15.48 typ där och eller om det går upp till ja, 15.50 ungefär och sen kanske går bara en sidledes. Och vänta lite vad hur USA kommer att göra. Vet du, det har ju inte hänt så mycket kan man säga att det har gått ner så utan det har ju gått i den här. Det är ju en liten range kan man säga här ju. Men det är ju för tanken att det är ju 1 mars och sista mars. Det ligger ju inom en ja, månad kan man säga att det är en säljsignal. En längre säljsignal. Men det är det, vi har inte gått ner av EMA50 exempel. Så ja, det jag menar nu är att det kanske kommer in köpare nu och sen trycker på uppåt. För det är lite om USA, eller ja, SP500 och Dow Jones är lite positiva så kanske smittar av sig till ja, diverse index. Om det blir väldigt negativt nu då så blir det ju tvärtom istället. I alla fall, jag ligger kvar för uppgång i USA och Dow Jones och OMX30. Russell har blivit utstoppad på har blivit nu. Kolla in. Russell hade cirka 1,5. Jag hade ju stoppen åt hans här om jag satte jag. Så det jag har tyvärr stoppat där med vinst såklart. Och då kan jag ta ett X där. Då vet jag det att då en rött X så har jag gått minus grönt är plus då. Ja, men jag får se, jag kanske lägger ut en film senare ikväll och får vi se vad som har hänt. Yes, ja men hej svejs.